Hej! Duno. Hello. Vill du veta en sak? Berätta. Jag kommer från framtiden. Och jag kan säga så här. Att din framtid ser inte ljus ut. Inte din heller. Alltså, håll undan från Emil. Han var värsta konstig. Han snackade om att han var från framtiden och grejer. Hur många är man behöver så, för en filvage? 10 pinnar, tror jag. Psst, Sverre. Vill du köpa en sak? Du kan få en pilbåge med här bort. Nej. Gå inte på den, så ni gör inte. Här ligger en pilbåge. Nej. Oh my god, alltså den jäveln. Nej men alltså, man får en stor... Oj! Duro! Duro är mördaren! Duro är mördaren! Vart är han? Han är nere någonstans, akta dig! Här, någon mer har ju dött här! Oh my god. Har du sett en död kropp någon gång? Det är inte ett kropp. Det är jag som är där! Tre ben i kroppen. Hade jag bara tre ben och ett huvud? Oh my god! Wow! Skjut honom! Han springer! Han där. Var är han? Vart tog han vägen? Nej, inte! Ah! Nej, han var där inne! Han är där inne. Välkommen till de döda, Marcus. Tack. Oh my god. Nu blir det jävla bra. De är fan körd nu. Oh my god. Hej. Hej. Vad håller du? Vad är det här för sussamtal jag kommer in till? Vill du se en sak nu då? Kom här. Vad är det som händer här? Vad är det ni ska se? Vad ska ni se? Nej, men bort med er. Varför tar du upp han till sängkammaren för? Vad händer? Bort med er. Jag fan glömt bort hur cool den här kartan är. Det var ju riktigt länge sedan vi körde den här. Men vi måste samla upp 10 mynt, för då kan vi köpa en pilbåge och döda eller mörda dem. Hej. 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 Nej! Oh my god. Här nere finns det ju mycket lort. Ja, ah, exakt. Här. Nej, men hörni. Nej, det här litar jag inte. Vänta, litar jag på dig? Litar jag på dig, frågar Marcus. Litar jag på dig? Jag är en time traveler. Kan du berätta om min framtid då? Ja, det ser väldigt bra ut faktiskt. Jaha. Ska jag berätta om din? Det ser inte så bra ut! Money, money, money. It's so funny. In a real life world. Come on, Olof, sing with me. Money, money, money. It's so funny. Och sånt. Yeah, and do. It's so funny. Ja, den hemliga gången är. Nej. Wink, wink. Alltså jag blev tvungen att döda henne när hon skulle se Markus kropp. Svenna. Så här. Jag tycker att den där personen med rött ska upp. Rött. Ja, han är ju rött. Du är röd. Och du är död. Oj. Alltså om inte de fattar att det är jag som är mördare nu, då är de fan dum i huvudet. Guys! Där, tjena! Jag sitter mördad. Mördad? Vad säger du? Du bara anklagar mig sådär. Jag har mynt. Sa någon mynt? Jag har mynt. Just två så vet jag att du sa. Ja, ge vakten. Alltså, hur vet jag att inte ni är mördare? För jag har den här. Vi är tre pers. Ja, oj, vadå tre pers? Någon kan väl vara mördare för att ni är tre, eller? Ja, för han är liksom... Va? Alltså, du kan ju också ge pengar till en mördare. Ja. Din... Va? Men alltså, Emil... Vadå? Han hoppade Emil, ner han, från säg paraply. Säg inte att han halkade. Nej, han hoppade frivilligt. Han dog precis här nere. Ja, alltså, jag skulle dö om jag hoppade från det här fallet. Så om han halkade, eller om nu han hoppade ner, skulle han bara bli en benhög. Vi kan väl prova hur du blir efter jag glömmer dig. Jag hörde du är vakten. Nej! Oh my god! Oh my god! Oh, fan, jag skulle... Hallå! Hey. Jag måste få allas Sprit uppmärksamhet. Sprit inte så mycket, alltså. Hallå! Va? Huset håller på att rasa. Alla måste utrymma. Huset är för farligt. Okej, vart? Ta hissen. Man ska inte använda hissen när det är så panik. Ta stegen. Ut här från huset, jäveln kommer rasa. Jag har faktiskt aldrig varit här nere någonsin, tror jag. Ja, va? Alltså jag hade glömt bort den här gången fanns. Ja, va? Hitta död kropp. Vart då? Oh my god. Död kropp. Här borta. Död kropp.
Alltså kollar man på huvudet, det ser ut att vara en man. Det var en kvinna. Jag är ingen expert på kroppsdelar, okej? Okay? Jag vill bara säga det. Jag kollade på huvudet och bara, på huvudformen, jag ser ut att vara en man. Och så tog Svenne det där och så blev det Linda. Precis. Jag ska gå in på toa. Oj. Varför kommer du ifrån det här för? Har du, har, ja, ligger det... en kropp här inne nu, då blir jag arg och besviken på dig. Nej, vänta, vänta. Vad är det? Nej, dog han i dörren nu? Ha! Dog han i dörren? Jag tror han dog i dörren. Nej, dog han i dörren? Han dog i dörren. Va? Ja. Va? Emergency meeting då, emergency meeting. Okej. Okay. Jag tycker att vi systematiskt skjuter folk i huvudet tills vi har tappat med. Ja! Okej. Okay. Börja med dig. Hallå, det är inte jag. Inte börja med mig. Jag har familj. Men vänta, du är detektiven. Sven har hängt med mig. Vakten är sen. Jag tror det är Tusse. Det är värt chans. Jaha. Vad händer där? Så någon av er tre är ju en mördare. Som sagt, jag tror inte det är Svenne. Du Nora, vart är han? Han är död. För han dog i en dörr. Men okej, okay, Tusse. Kan ta reda på vart var du när Linda dog? Vad gjorde du då? Ingen aning. Var på övervåningen. Hörde någon skrika, en kropp, en kropp. Brydde mig inte. Drack lite kaffe. Brydde inte. Svenne, vad var du när Linda dog? Jag var med dig. Det var, var du. Vart var du när Linda dog? Jag letade coins. Det är någon av dig och dig. Oled, Oled, Off, Kinke, Lane, Koff, Koff, Lane, Pinke, Bane, Oled, Oled, Off. Nej! Nej! Yes! Fuck alltså! Oh my god! Jag tänkte så här, jag ska hitta ett mynt. Och så ska jag ta det myntet. Och så ska jag säga till typ någon att om du ger mig ett mynt så får du två mynt tillbaka. Okej. Okay. Haha! Scammad! Jävla noob-scammad! Tjena, om du ger mig ett mynt så får du två mynt tillbaka. Scammad! Jävla noob! Nej, nej, nej! Alltså, Linda! Jaha, Olof, vad sa du? Hon har kniv i handen för mig. Ja, exakt. Va? Kniv i handen? Lägg ner kniven, Tussa. Vart fan är skolan? Nej, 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 nej. Nej, vad vill du med? Nej, men alltså, jag vill... Duno, lyssna på mig. Hallå, hur fan gjorde du det där? Duno, kompis. Duno. Alltså, han får för sig. Bara för att jag följde efter han uppe i tornet så trodde han att jag var mördare. Men jag är inte mördare, jag lovar. Vet du vem som är mördare? Nej. Oj, alltså jag trodde det skulle träffa han kniven. Jag var så rädd för mitt liv. Men jag måste snacka med Duno, alltså han tror saker om mig som inte jag vill att han tror. Duno, bubben. En kropp! Jag ser en kropp! Hallå? Olof? Linda, kropp! What the fuck? En hörni, kropp? Jag har nästa råd med en pilbåge. Har ni coins? Det finns inget här. Hörni, har ni på huvudformen så tror jag att det är en kille. Oh, lol. Alltså. Vem är det? Vad fan? Alltså, va? jag suger fan på det här. Jag trodde, för jag tänkte så här, Linda är väl den enda tjejen. Jag glömde bort att du ser vad. Det är sämst på det här. Men hörni, har ni jag point? Säger upp mig, någon vill ha det jävla förstoringsglaset eller? Jag fan inte ha det. Kanske vi kan samla upp en pillbåge. Jag har 4. Jag letar efter Duno, för han tror fortfarande skumma grejer om mig. Och jag måste snacka med honom så inte han tror skumma. Marcus, du lever! Duno! Ja. Duno! Va? Nej, nej, nej! Jo, men kolla, jag ska bevisa för dig att det inte är en mördare. Okej. Okay. Ser du? Och jag har faktiskt använt den här. Tusse är stendöd, de ligger där uppe. Tror jag mördaren ibland, alltså. Vet du, eller tror du? Jag vet. Nej, jag vet inte. Skräm inte sådär, alltså. Vem är det? Jag tror att det är vakten, för han har sprungit runt mycket. Nej, jag tjena. Jag visste det! Det är bullshit. Jag säljer en fastighet här borta. Är de som vill köpa den eller? Jag kan halva priset idag. Endast för er. Okej, okay, ja. Så länge du ger mig lite uppmärksamhet. Så. Det är en tvåvåningstvåa.
Tvåvåningstvå, alltså det är ett rum per våning, eller? Vänta, är det fel fastighet? Vänta. Här är det. Så här är ett rum, ganska trångt. Och sen här uppe ett annat rum då. Ganska nice dock, det här rummet. Inte det ovanför någon annan spring? Nej. Ni kan få det för endast 7 mynt. Snabb affär, 7 mynt. Hur mycket kostar det innan? 14. Det är det halva priset. Oh my god. Men har inte du kompispris där? Jag kan sträcka mig ner till 5 mynt. Men då är det, alltså det är det lägsta jag kan gå. Och då, men då tar jag en av sängarna också. Tösse, nu skjuter du honom. Nej. Alltså hörde, jag försöker sälja den. Tack. Bra då, tack. Vakten dog, men det är lugnt. Sikta inte den här på mig, för jag, det var inte jag. Nej, och jag kan inte döda, för jag har den här... Ja, det var vakten. Bra att du kollade. Ja, exakt. Nej, det var bra att du kollade. Bra att du kollade så att du vet att du... Vem ska skjuta? Ni kan mycket hantera sånt. Jag vet inte hur vakten dog. Alltså. Okej, så här. Ni får döda varandra mycket ni vill efter jag har sålt den här fastigheten. Kan vi snälla göra den här affären först? 5 coins du får fastigheten. Paus. Jag måste få en bra vinkel till min YouTube-video. Yes. Jag har 25 sekunder kvar. Okej, vänta. Om 20 sekunder kolla vem som dog här. På huvudformen skulle jag säga att det är en kvinna. Men jag är inte säker. Jag är inte säker. Vänta, vilken kolla 80 sekunder. Så, vad en mörd. Det är sämst alltså, wow. Filmar du det eller? Ja, jag filmar det. Allt för content alltså. Har vi en perfect match mellan er två? Ni kanske borde gå på en dejt. Ja, ja. Här är de här två ska på dejt. Vadå, ska ni på dejt? Jag är ju snygg. Nej, nej inte vi. Vi ska inte på dejt. Här slår ni ner. Och så, vart har vi? Marcus. Han är förmodligen mördad. Marcus, din dejt väntar. Hallå, kommer. Jaha, jag trodde du sitter nodde min dejt. Nej. Han sitter här. Hej, tjena. Jag vet inte. Jag vill ha lite snake. Jävla, vilket race. Det var inte den där coinen. Ja, jag tänkte typ visste ni att jag äger en lyxjat utanför Valyria? Alltså hon bara skriker hela tiden. Jag hade kunnat liksom bjuda in. Lite mycket distraktion. Va? Olof? Marcus! Visste du att du dejtar en mördare? Ja, det är bra att ni kollar så att det var bara... Volvo är bäst. Det ser ut som en kvinna bakom. Det ser ut som en kvinna bakom. Vad menar du med det? Vad menar du med det? Okej, men till den slutgiltiga frågan. Kommer ni gå på en andra dejt? Skit i din slutgiltiga fråga. Jag har något ännu viktigare att säga. Och det är att Volvo är bäst. Där. Alltså, mördaren, kan ni döda henne? Alltså, jag orkar fan inte med henne. Tack. Tack så mycket. Okay. Och nu till den viktiga frågan. Kan ni tänka er att gå på en andra dejt? Du menar med Svenne? Ja. Alltså, jag tyckte att han var några kilobyte för svag, va? Oh. För lite ram. Ja, aj, men lite ram. Åh, gud. Oh my god, vad pengar hon hade. Oj. Duno, vad gör man i sån här situation? Han står på alltså pilbågen. Det är en bra fråga. Om du lockar bort han så tar jag pilbågen. Nej. Gå inte fram. Vad fan tog han ens vägen? Du, Svenne, hur tror du att den här stolen är designad? Det är en väldigt bra fråga. Men finns det några rör? Jag är rörmokare. Nej. Jag ska kolla på vatten. Det är jag har läckt någonstans. Ja, här är det vatten. Ja. Den här tanken liksom. Och du vet, det är tanken som räknas. Ja, här har vi toan. Men det där är ju damernas. Första. Ja, men jag får gå in här. Hallå, kan någon komma och kolla på det här? Han är inne på damernas. Men jag är rörmockare. Jag gör mitt jobb. Ja, men du är ingen dam. Det är väl bara rörmocka damer som får gå in här. Vad rörmocka damer? What the fuck? Han drog ut på det där så mycket. Wow, jag trodde inte att han var någon. Oh. Ja. Jag gillar att han liksom kollade att det var jag och sände. Alltså, jag hörde när du gick till toa så jag misstänkte att någon av er skulle dö. Men de har alla gått upp. Och här ligger någon till. Ja. Okej, så någon kollade på Emil. Och sen blev den personen mördad. Helt rätt, Linda. Helt rätt. Nej! Jag
jag vet ingen som var i tavlan. Jag var död. Hallå, är det du? Snubbla Marcus i trappan precis. Ja. Jag såg att han snubblade. Snubblade han i trappan? Ja. Han slog huvudet i trappan. Det ligger ju där. Ja, jag försökte springa efter honom för liksom... Va? Vad trillade han i trappan och dog. Va? Han var sjukast älskar. Alltså jag såg vad Marcus kom och bara snubblade och föll ihop. Ja. Ja, jobbigt läge. Ja, men låt oss hitta en mördare. Jag ska bara samla pengar. Exakt. Pengar. Klumpsigt av sig bara ramla och dö i tappen. Det borde typ vara med på Fail Army. Det såg så jävla kul. Ja. Emil slår ramla om stegen. Emil ramla om stegen. Hörrni, vem är mördaren? Mördaren. Hej då. Alltså om 1+1=3 så måste mördaren vara... Skratta åt mig igen. Sluta skratta, annars får du se på problem. Nej, vi... Du missade. Olof, han kommer upp nu. Jag går upp här. What the fuck, det ligger 2 döda människor här. Okej, det är du då, tror jag. Eller är människor? Du kan inte lämna mig med lik, Linda. Fattar du? Det är inte lik dig. Alltså jag hoppas de som kollar skrattar har fått mina skämt. Är det någon som har liksom ett vapen? Bra. Ja. Men så här, vi ställer honom mot väggen. Vi förhör honom. Vi frågar ut honom. Men, alltså. What the fuck? Du nu. Pengar? Nej men. Hur mycket pengar? Pengar! Han dödade henne där nere. Svenne, vad fan gör vi? Vi är fast i ett kontor med en mördare. Du nu, vi vill bara prata. Vi kan... jävlar! Alltså jag blev på riktigt rädd. Helvete vad rädd jag blev. Oh my god. På riktigt, Svenne Banan, så blev jag rädd. Jag hoppade i stolen. Du nu, vi vill bara prata. Om du visar ditt fina ansikte för oss så kanske vi kan visa dig. Ta upp bilbord. Nej, sluta! Det är inte kul! Kommer du in så skjuter jag! Nej, backa nu! Backa! Alltså, varför gör du så? Varför mördar du ens folk? Jag vet inte! Varför? Man måste ha hobby, fattar du? Men du kan väl inte typ spela tv-spel eller, som normal människa, eller? Nej, men det är inte lika kul. Vad har du ens för plan? Vad ska du göra med mig efter att mörda mig? Vi gör så här. Kan du klicka på knappen bakom dig där? Är det här något dumt jävla prank eller? Vad gör den knappen då? Den öppnar en dörr bakom dig så du kan fly. Fan! Oh my god. Tycker ni om de här Murder Mystery-videosarna? I så fall så finns det en timme långt råmaterial av denna spelsession för members. Så vill ni se mer så kan ni bli medlem här på kanalen. Annars så får ni ha det så bra tills vi ses nästa gång. Hejdå!